Hej Hilda, tack för nomineringarna. Vi har kort runt här nu i en timme. Och det ena som vi finner till det här är lorster och det är donner och här är så oläckert. Men jag utfordrar det. Och jag vill gärna nominera mina fytte syster Sylvia Hansen och en höjtalare och Heidi Hansen. Hoppas det blir Asper Kasper till baby. Och så vill jag gärna nominera Anne Christiansen och Gunn-Marie Marsensen. Och Anna Klein, du släpper ifrån. Det är ju det här, det är så oläckert, så släpper du ifrån. Det är lorster och allt. Det är det enaste jag fann här vid Bigman. Och det är bara så för oläckert. Och det är olovligt av er. Vi tar klattra på dem. Alltså, oh my god. Nej, jag tror att jag tråknar det. Oh my god. Ned og ligge. Kom ned og ligge og trille. Kom ned og rulle ned i vandet. Dejligt. Nu kommer anderne. Det er en utrolig sjov leg, den her. Ej, hvor jeg synes, det er sjovt. Mit hoved skal under. Ja, det skal under også. Kom, nu må du vise, du er en rigtig færing. Ja, ned og dykke. Ja, sådan. Nej, hvad er det for... Nej, det går ikke. Du skal ikke. Stop.